Det är dags att göra en nyårssprinten wrap-up. Jag gjorde ju en vlogg under hela nyårssprinten. Jag länkar den där nere om ni inte redan har sett den. I den så sa jag att jag kommer inte att göra en wrap-up i den här videon, utan jag kommer att prata om dem i en annan video. Det här är den andra videon. Så att idag ska vi helt enkelt snacka om böckerna som jag läste under nyårssprinten. Och de kommer inte komma i den ordningen jag läste dem, utan de kommer i den ordningen de ligger i min hög. Första boken, Vi mot er av Fredrik Backman. Den här boken täcker ingen av utmaningarna, faktiskt. Om man, jag skulle i och för sig kunna ta den på en bok du endast lyssnar på. För jag lyssnade på ljudboken av den här. Så att det kan det få vara utmaningen för. Det här är uppföljaren till Björnstad, som är en bok som handlar om ett samhälle. Som jag försöker tänka så här, hur spoilar jag inte det här? Ja, men Björnstad, som är första boken då, handlar om ett samhälle där hockey genomsyrar allt. Hela samhället är byggt och hålls i samman tack vare och på grund av hockeyn. I Björnstad då får vi följa med när en av de stora stjärnorna i hockeylaget våldtar en tjej i byn och vad det får för konsekvenser. Och liksom hur hela samhället reagerar på att en av deras stora hockeystjärnor då, som är en av deras stora hjältar, har gjort det här. Vilka sidor de väljer och så vidare. I den här så får vi helt enkelt följa efterföljden av Björnstad. Jag tyckte att den här var riktigt bra. Jag tror att jag gav den 4 av 5 stjärnor. Jag tror faktiskt att jag tyckte att den här var bättre än första boken. Kanske. Båda är riktigt bra. Det är Fredrik Backman. Det här är inte sista boken i serien. Kommer komma fler. Dock oklart när. Den andra boken som jag läste var Snöfall över strandcaféet av Lucy Diamond. Den här täckte utmaningen läs en bok vars författares namn börjar på samma bokstav som ditt. If that makes sense. Så Lucy, Lina funkar. Det här är, som jag förstår det, uppföljaren till en annan bok. Jag har inte läst den andra boken. Men det är en typisk sån här feel good romance där huvudpersonen drar ut på vischan, lämnar allt bakom sig och börjar ett nytt liv, ofta genom att typ starta någon typ av verksamhet, café, en restaurang och så vidare. Jag har ju som sagt inte läst första boken, men den här typen av berättelser är ganska vanliga och de är ganska lätta att liksom komma in i och förstå sig på. Så jag läste faktiskt den här ändå. Väldigt skönt med lite julkänsla. Tyckte att den var mysig. Inte så mycket mer än så liksom. Den fick 3 stjärnor av mig. Den är också läst. Jag läste också Den som inte tar bort luddet ska dö av David Batra. Det här är en samling av lappar. Jag ska försöka hitta en bra exempelsida. Några som han har samlat in själv, några som han har fått skickat till sig och så vidare. Såna här typiska lappar som man kan hitta i tvättstugor, i trapphus, på affären, på vindrutetorkaren och så vidare. Väldigt humoristisk och rolig bok. Jag tror att den fick 4 stjärnor av mig. Och den täckte utmaningen läs en bok i en genre du normalt inte läser. Jag läser ju inte ofta typ bilderböcker liksom. Så att den fixade den utmaningen. För utmaningen läs en non-fiction så har vi Expeditionen, min kärlekshistoria av Bea Osma. Det här är en bok som handlar om hennes besatthet av André-expeditionen till Nordpolen. Vi får följa med henne när hon liksom blir helt besatt av att säga, jag måste ta mig dit, jag måste förstå vad som hände, hur dog de. Ja, jag tyckte att den var väldigt intressant. Jag tycker verkligen om sån här äventyrs non-fiction. Så att jag gillade verkligen den här. Den fick 5 stjärnor av mig. Riktigt bra. För utmaningen läs någonting utomhus så har jag valt K2 på liv och död av Fredrik Sträng. Jag lyssnade på ljudboken av den här. Ni ser ett tema. Jag har lyssnat på ljudboken av nästan alla de här. Men jag lyssnade på den när jag gick till jobbet, vilket är utomhus. Så att där klarar vi det. Det här är också en non-fiction. Det är också en äventyrsbok. Den handlar om Fredrik Sträng och hans expedition, eller vad man kallar det, när de försökte bestiga K2. Vilket gick horribelt fel och typ 11 pers dog. En av klättring, som jag har förstått, är en av klättringhistoriens största olyckor. Väldigt
väldigt intressant. Riktigt bra. Det kändes verkligen som att man var där på berget mer om. Man kände utsattheten och kylan och så vidare. Jag tyckte verkligen om den här. Den fick också 5 stjärnor av mig. Riktigt, riktigt bra. Det är de 5 böcker som jag faktiskt läste ut under nyårsprinten. Och då även bockat av 5 utmaningar. Det finns ju 2 utmaningar till. Den ena var att delta i en lässprint. Vilket jag gjorde. Jag var med och höll i lässprintar och jag deltog i så många jag bara kunde. Jag tror att jag missade kanske 3 på hela veckan. Så det har jag absolut gjort. Och den sista utmaningen var påbörja eller avsluta en serie. För den utmaningen hade jag tänkt att jag skulle ge mig på The Final Empire av Brandon Sanderson. Jag började läsa den här under nyårsprinten. Jag läste 61 sidor. Så jag skulle väl inte säga att jag liksom har läst den här boken ganska långt ifrån. Men jag vet inte, man kan fortfarande se det lite som att jag har påbörjat en serie. Det beror på hur mycket man vill fuska, tänker jag. Men jag läste i alla fall 61 sidor av den här också under nyårsprinten. Men inte läst ut den, som sagt. Så det var min wrap-up för nyårsprinten. Var ni också med? Hur mycket hann ni läsa? Klarade ni utmaningarna? Kommentera där nere, jag tycker det är jättekul att höra hur det har gått för er. Så får ni ha det så bra, så ses vi när vi ses.